God morgon, god morgon. Det här är Daniela som är tillbaka igen med avsnitt nummer 7 av Morgonportalen. Som ni då kanske minns från förra avsnittet så stannade jag här inne i pumprummet som jag valt att kalla det. Jag vet inte om jag kan klättra på dem här, men det känns ju ologiskt att jag... Varför kan jag inte... Okej. Därför kan jag inte klättra på dem. Wow. Vad är det här för ställe då? Vad händer här då? Vad är det där? Beans! Hallå? Är det någon här? Nej, akta! Oh shit! The cake is a lie, I know. Ja, men det här känns ju som att det räcker. Kan jag gå nu? Eller ska jag någon helt annanstans? Wow! Vänta, nu är jag tillbaka här. Okej. Okej. Åh, nej. Oh no! I don't wanna die! Åh, jag kommer bli så squished. Wow! Ah! Det där var inte kul alls. Åh, vad läskigt! Åh! Okej, jag ska upp dit alltså. Det känns ju bra att veta det. Kan jag typ hoppa ner här då? Jag ska ju flyga i luften. Men hur? Jag vill bara testa att göra så här. Åh, jag blir så höjdrädd och sånt här. Nej men va? Vad gjorde jag nu? Det här borde ju funka. Eller? Fast så här. Jag har ingen aning om vad jag gör. Okej. Nej! Ja, det är klart. Okej, det var inget. Okej, nu då. Va? What? I'm stuck. Jag tror jag hör det här nu. Eller så hör jag inte alls, jag vet inte. Aha. Now what? Do I just jump for it now? Nej! Go! Jag vet inte om det här är rätt sätt att göra det på. Nej! Oh god, oh. Well, that was embarrassing. Oh shit, what just... I don't get it! Okej, jag hoppar härifrån. Isn't this high enough? varför vill allting bara göra illa mig? Vad är det här? Åh, det här känns inte så bra ju. Nej. Bye. I'm not going back. So what? What do you mean over here? Vi bara går ut och kollar vad som är där. Kan jag ta mig ut där uppe kanske? Oh. Ja, där. Okej, det där uppe. Nej! Hur skulle jag... Ow! Shit! Ow! Wow! Okej, okay. Jag klarade det. Jag är så sjukt osmidig, jag lovar, det fanns tusen andra sätt att göra det på bättre. Måste jag in i den här igen? Vill inte? Flytta på den där, för jag kommer bara trilla ner i den annars. Ska jag hoppa ner i alla fall alltså? Det går ju inte.
Oh shit, oh, jag tycker inte om det här alls. Oh nej! The water here will try to kill you! Men jag vill inte dö. Eller ja. Oh, nu är jag nästan trög igen. Jag kan ju stå på de här såklart. Duh! What? Men jag kan inte gå förbi den här heller. Oh, okej, okay, det gick, okej. Okay. Ska du fanta ner mig? Don't push me! Vänta, inte min orange kvar där inne och någon helt annanstans där den inte ska vara. Jag vet inte om det här kommer gå, men jag tänker chansa. Jag tror jag kan hoppa så här långt. Mhm. Just det. Vill du allvarligt talat att jag bara ska hoppa ner här nu? Jag är inte så säker på om jag tycker om det. Hallå? Hjälp mig! Kom hit. Nu blev det så här, alltså det, helt plötsligt så blev det en helt annan stämning. Det blev jätteobehagligt nu. Det är alldeles för mörkt och jag tror att det kommer... Wow, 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 wow! Vad vill du? Shit. Wow, wow, wow! Okej. Okay. Jag vet inte. Jag tänker lyfta upp det här betongblocket med... Med en ena hand för jag är så stark. Aj, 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 aj! Okej, okej, okej. Just kill me, just kill me. Ah! Jag visste att det var någonting som var off, alltså. Får jag komma upp här? Åh, jag kanske kan använda det. Åh! Ah, nej, nej, nej! Nej, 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 kom igen! Ja, men shit! Skojar du eller? Ja, det är svårt. App, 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 app. Det var något sådär man skulle göra. Ah! Nu! En av de här måste ju ha vägen ut. Tänker jag. Eller har jag bara misslyckats totalt? Nej, jag har faktiskt ingen aning om vart jag ska. Kan inte den här grejen bara plocka upp mig? Pick me up. Help me. I see it now. Okej, inte där, för då kommer jag ramla och dö. Jag måste ju in där. Eller hur? Okej, tack! Jag vet inte om de där... Här är den här radion igen. Go away. You're not a good person, you know that. Men tack för den liksom. Men akta! Gå bort, bort, akta. All of you, go away. I will set you free. Ja, dig med. Gå. Så. Sen kan du stå kvar där. Nej, du ska också gå här så. Okej. Okay. Här. Ah. I'm not a good person, you know that. Just med dig! Men jag kom ju härifrån. Det kan ju inte vara en utgång här. Eller? Nu blir jag ju... Put me down. Ah, you put you down. Ja.
Men jag tror att jag ska ta och avsluta här. Klockan börjar bli mycket. Over here. Oh, crap. Jag förstår inte. Jag tror inte att jag ska vara här. Ja. Eller vad är det här för någonting? Jag tror ju inte att man kan hoppa upp på de här sakerna. This isn't amnesia. What are you doing? Jump. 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 No, okay.